Planerna för mors dag? Jag tänkte bjuda min kära mor på en lunch och barnens mor, min fru, tänkte jag fixa en liten överraskning kanske till lördagen. Bästa morsdagspresenten? Kanske bjuda med på spa eller en middag. Får be pappa gå och köpa en blombukett åt mamma. Nej, det är väl bara att vara hemma med familjen. Ge morsan en kram och kanske någon fin lite present. Nej, men det är väl en rejäl blombukett till mamma och kanske skicka med lite te och lite godsaker också. Bästa morsdagspresenten? Ja, det är väl någon sorts mycket kan jag tycka. Det blir mycket fika. Nej, men kanske en spadag på Lokabrunn. Jag har inga planer faktiskt, men det blir nog att skicka en blomma till morsan och ett samtal. Men mycket mer än så har jag inte. Jag får nog skicka en liten bukett hem, tror jag, på söndag.